Lancelot och jag har satt här och pratat om hur tråkigt det är när man har det så här fint att inte få knäcka en bärs. Ja, jag förstår dig. Mm. Det är ju det är ölväder också. Ja. Öllampan lyser. Mm. Ska ni bada något? Jag vet inte. Det är kallt i vattnet, jag måste känna. Det är enda chansen att komma härifrån. Du är musiker, eller hur? Ja. Jag har inte hört någonting du har gjort. Sverige har inte varit jättetacksam över det jag sjunger om. Inte? Nej. Vad då? Jag sjunger bara om knark. Jaha. Nej. Men jag sjunger mycket om knark. Och festkvällar. Typ. Jag känner mig fortfarande lite nervös. Men det är ju så här hela tiden. Det kan vara jättelugnt. Sen kan det vara... Oh, gud. Fuck. Ja. Så att jag hoppas på att de 3 första dagarna i alla fall ska lugna ner mig. Men det känns bra. Det är ju världens finaste ställe vi är på. Så att det är ju sen om något. Men gud vad fint! Men gud! Det är ju väldigt modigt att komma hit och ändå liksom öppna sitt hjärta och lägga ut sina liv och säga att jag ber om hjälp. Det känns ju som en väldigt stark villighet hos var och en att utifrån sina förutsättningar verkligen göra någonting åt sina liv. Gamla Angelina som rökte på mycket hade älskat att sitta här och röka på. Säger man. Egentligen vågar jag inte göra det här överhuvudtaget. Alltså det känns ju skitläskigt att vara här. Det är ju skitläskigt. Vad är ditt största problem då? Social ångest. Vad är det för? Nej, att jag är rädd för dig. Jag är rädd för... Jag har ingen aning om vad social ångest. Jag har ingen aning. Mina mediciner är Solpidem för natten. Starka stjärna. Propavan. Ipren. Stesolid är väldigt trevligt. Just för att man kanske känner lite sug och man kan ha ångest och då har man inte alkoholen där eller onyttig mat. Så det blir en sån. Alvedon. Just det. Laxoberal. Ifall man blir förstoppad kan hända. Just det, Clear Eyes också. Så det är mycket mediciner. Men det här är mina favoriter. Alltså Solpidem och Stesolid. Det är min gosenalle liksom. Så att jag vet, om jag har dem så är jag liksom lycklig. Planen med Jack är ju lite grann att hon ska få landa här. Hon har en låg dos Stesolid. Men idén är ju att den ska trappas ut under tiden hon är här. Jag kommer ha dem här. Jag kommer låsa in dem i ett kassaskåp om det finns något. Så att det inte klär uppe här och nallar. Vi har ju aldrig hört om honom. Men man får vara försiktig och... Tar man bort allt från henne, då kommer hennes ångest gå i taket och då kommer hon sticka härifrån. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!